Nintendoklubben. Ja, hallå, är det Nintendoklubbens speljapplinje? Ja, vilket spel gäller? Jag vet inte, jag har fastnat i tredje slottet på Zelda. Legend of Zelda eller Adventure of Link? Vad sa du? Legend of Zelda eller Adventure of Link? Det finns två spel med Link. Link. Okej. Okay. Har du dödat Lissalfos? Ja. Ja. Har du lurat Blue Stalfos? Ja. Okay. Har du kastat röda flaskan på Megmet? Ja. Ja. Har du nypt Grizzly Jupiter i svansen? Nej, det har jag inte gjort. Gör det. Ta kryptostaven. Sen går du upp, ner, ner, höger, vänster, ner, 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 upp, ner. Tar du hissen, så dödar du Technogoblin och så gömmer du Triforce i multibaggen och så gör du en snurrattack. Sen kollar du på kartan och så går du ut igen. Tar du stopp. Ska hissen gå uppåt eller neråt? Ja, neråt. Nej, uppfattar du väl, du ska ut ur slottet. Men tänk på att Links mössa måste vara blå och så ska du grapplehooka alla orangea rupier på vägen upp innan du kommer till toppen av Big Buddha Bedouin Boulder. Okej, tack. Lycka till.